90 000 ungdomar i Sverige saknar ett jobb, går inte i någon utbildning och deltar inte i någon arbetsmarknadspolitisk åtgärd. Man står helt utanför arbetsmarknaden. Det är personer som Martin i Valmarsvik som inte har några kollegor som saknar honom på jobbet. Eller Ida i Södertälje som inte har någon skolbänk att gå till. Det är därför vi är i Norrköping. 90 000 människor, det är nämligen hela Norrköpings innerstad, som vi stänger ute från arbetsmarknaden och dömer till ett liv i utanförskap. Därför gör vi så här. Sådär. Bakom de här banden finns 90 000 sysslolösa ungdomar. Ungdomar som Socialdemokraterna stängt ute från arbetsmarknaden med höga murar och en fyrkantig utbildning. Vi vill ha varenda en av de 90 000 i arbete istället för att man ska sitta hemma sysslolös dag efter dag. Men då är det en del saker som behöver hända. Det måste bli enklare och billigare att driva företag. Det måste bli lägre murar in till arbetsmarknaden. Och vi måste få en utbildning som faktiskt är anpassad efter individen. Det är så vi river murarna och det är så vi klipper banden in till arbetsmarknaden.